Jag har arbetat i internationell läkemedelsindustri i flera år och jag har startat ett ortopediskt medicinteknikföretag från scratch och tagit ut i världen i samarbete med stora globala distributörer. Så med den erfarenheten som jag bär med mig in tror jag att vi kan bygga ett riktigt, riktigt framgångsrikt företag i enzymatika. Men det är också viktigt att bygga ett starkt fundament som baseras på kvalitet, på lagom mycket patientforskning så att man kan underbygga sina produktegenskaper som man hävdar att produkten har. Och sen ska vi inte glömma bort att vi ska ha en sense of urgency när det gäller försäljning och försäljningsökning. Så sammanfattningsvis så tror jag att min bredd kommer hjälpa oss att gå in i en ny fas där vi kan stärka fundamentet och förbereda oss för att gå ut i internationell miljö. Under förra året så etablerade vi oss på tre nya marknader, Norge, Danmark och UK. Vi kom bra igång i Norge och fick ett bra avtryck i försäljningen under förra året. Däremot så kom vi lite senare igång i både Danmark och i England. Men vi hade rätt så mycket marknadsföringskostnader. Så där blev det en obalans mellan på kostnadssidan och försäljningssidan. Vi sålde för 10,5 miljoner 2013 och ökade förra året nästan dubbelt upp till 19,1 miljoner, vilket vi är väldigt, väldigt nöjda med. Och vi var under hösten den mest sålda förkylningsprodukten på svenska apotek, vilket också är väldigt glädjande. Så ett sammanfattande svar är att vi anser det nödvändigt att investera på nya marknader i bland annat marknadsföring för att där få en uthållig försäljningsökning. Sen bygger vi också den skandinaviska direktmarknaden som ett showcase för att visa upp när vi söker distributörer för att gå ut internationellt. I England har vi tillsammans med den ordinarie ColdZyme-produkten på 20 ml också introducerat en mindre produkt på 7 ml som vi kallar för OneCold, ColdZyme OneCold. Vi har tagit fram den här produkten i samarbete med Boots efter deras inrådan, för den engelska marknaden är lite grann annorlunda än den skandinaviska i det att man behöver en instegsprodukt som har ett pris under 10 pund för att få patienterna eller kunderna att börja använda produkten. Det ger också en bättre exponering på hyllan att ha två apotekshyllan att ha två produkter. Du undrade också om försäljningen, om vi kan säga någonting om försäljningen, och det är tyvärr lite tidigt att göra en analys för vi kom som sagt igång sent under förra året och vi har egentligen bara sålt i drygt en månad. Så vi får återkomma skulle jag säga inom ett år eller så. Väldigt glädjande är dock att vi har haft en spännande kampanj i engelska media. Vi har exponerats i de stora dagliga tidningarna. Vi har haft tv-reklam och vi har haft en väldigt intressant och rolig reklam på Londons stora tunnelbanelinjer. Vi har valt att gå direkt på vår hemmamarknad Sverige och i de övriga skandinaviska länderna. Och det är för att kunna bygga ett bra showcase att använda när vi diskuterar med potentiella distributörer. Det är oerhört viktigt att visa på en bra försäljning på hemmamarknaden, att kunna visa på bra marginaler och kunna visa på en bra feedback från marknaden. Dessutom så lär man sig väldigt mycket både från återförsäljarna av apoteken och från kunderna. Vi får mycket kommentarer, framförallt i positiv riktning från kunderna, men även en och annan idé som vi kan utnyttja i vår produktutveckling. Vi har också valt att gå direkt i UK. Där har vi anlitat en kontraktsorganisation som säljer till oss. Men vi tittar på möjligheterna av att även där samarbeta med en distributör för att ha möjlighet att ge marknaden den investering i marknadsföring som behövs. Det vill säga vi skulle behöva en större marknadsföringspartner eller partner som tar en större del av marknadsföringen. Men där är vi inte ännu. I resten av Europa och världen har vi en klar strategi att gå med distributionspartners som bär alla marknadsföringskostnader. Men då får vi givetvis ge lite grann på marginalerna och dela dem.
Det innebär också att vi kommer primärt att gå till länder med högre prisnivåer där vi har möjlighet att få bra marginaler och dela dem med distributörer. Det här tangerar lite grann din tidigare fråga. Det är viktigt för oss att bevisa att vi lyckas på hemmamarknaden och bygger ett bra affärscase. Sen när det gäller att gå internationellt på andra marknader utanför Skandinavien så är det viktigaste att vi hittar en bra partner och att vi kan knyta ett bra distributionsavtal med den här partnern. Ju större marknad och ju bättre partner, desto större krav ställs på oss som bolag. Och det är det arbetet som jag har börjat med nu, att stärka fundamentet för internationellt samarbete. Genom att ha hög kvalitet som genomsyrar hela organisationen, alla våra produkter, produktion etc. Men även att ha patientstudier som bevisar att produkten utför det som den ska för kunderna. Och hjälper dem att förhindra en förkylning och korta ner förkylningstiden. Så jag kan inte säga om när vi knyter nästa distributionsavtal. Jag vet att det kommer att ske och vi pratar för närvarande med flera potentiella distributörer. Men vi kommer inte att knyta ett avtal förrän det är bra för enzymatiker.